Och på den allra sista konserten, bara 6 veckor innan hans bortgång, den 16 augusti, han blev bara 42 år gammal. Och skulle idag, om han hade levt, varit 82 år, fyllt 83 den 8 januari nästa år 2018. Han har varit död exakt 40 år i år. Och den sista gången han någonsin sjöng här så gjorde han med en fantastisk tolkning på den. Och vi ska försöka återskapa tillsammans med kören ungefär hur det lät 1977 i How Great Thou Art. Varsågod. Thank you.